5 mål halv mot rätt. Det blir otroligt spännande här ändå. Vi må rasa snog man och vi har välja som ja, det är några kämpar, kappar. Helt allvarliga spanjorna när det är i vittlar och kvärt och kommer ju all upp. Så där vet inte kvärt ska göra. Där har vi ju fantasin till då. Jag har där fantasin så jag har där Berg där ska till för kommer på i Paula. Så Reina vet kommer med åter efter Paula till Elias. Eller undra skott vad skor där. Elias skorar med undra skottet och så är Tjejer 22 i tjugo färger av spanjolar. Så röder vi Aynas Aurice ut av vanschen. Och så röder kommer Jacken som fader resten av allt. Tre och så. Kvart sig till färgen. Ja, tjejer 22 är där. Tjejer 22 till färger. Nu fick spanjolarna efter om allt. 5 minuter efter. Minne 5 minuter efter. Ja, nu är det färgen av Mansveja, Paula och Elias här. Så detta blir väldigt rått att handbollsspela på ett nu. Men vi har råa kippågut in här så det är rådliga valla i snö. Ja, så prova att göra något annat och prova att göra dem. Tar bara de här svarder, men tar bevega kösten så till. Jag spelar som att säga så färdigt med strikerna. Och så är Victor här och sätter balten med alla. Victor Gaini skor att 8-23-2. Och till er gauer 4 minuter efter. Färger framför i 5 malen. 8-23-2 mot Spanien. Så. Är det spanjolan som är i allopen? Så ska ta röjna fint jag att jag kommer köra vidare. Färre ut av Batchen nu i vissa så gör Sona Mina. Så ut av Vanchen i Mistron. Han har kommit längt fram av vattlen. Och förrgar ner var och däckar där. Och så spelar han om sig och så fadar färre vattlen. Och så ett gott skott från Nudjärnen Chadam som har skott flera mål. Och han fintar Paula 3 så att Onker klarar det här. Jag blir helt öjlig. Jag vet inte Onker att de klarar det. Hattar var så han. 4 minuter efter. Minjan till han. 8-24-20 till färger. 4 mål och 8. Och spanjolar har pelkat 2 av åkerna. Viktiga spelaren på Sjöder, Paula Mittun och Elias och Kipakadu. Och så blir Maurin Tjockholm Carter Harlien nyer till en röjna komma till skott. Högstad Håkon. Ja. Så kommer det kast till färger. Och så färger Elias färger balten under kvartjärn så. Spelar balten på er nästa man och till er. Så, Gerovitz Rock säger domarna. Okej. Så Gerovitz Rock så är det spanjolar som att det kommer släppa all upp. 8-24-20 och det är 30 minuter att spela. Och så spelar det först om och så får vi föra 4 i första ätlova. Få hånden av Fåbergs fätterbalten och Victor lyckas vi få en SV. Spanjolen halter fram vid Alvin Jassar. Så. Kroatar kommer in i möter och kommer till skott. Och så pratar så får de mål, så får de mål. Och så är det 3 mål av månen. 8-25-20 till färger mot Spanien. Färger alltså 3 mål och 8 mot Spanien. Men 30 minuter efter. Och är det spårninggrens? Skål då färger till sitt timeout nu. Möjliga. Jag vet inte, det här gammalt har löt det. Jag har sett om det här kommer en Mario Algeron löt det. Men ja, vi spelar bulten runt. Det var så jag syntes inte andra handballbult nu. Men då tog vi timeouten. Ja, och det här var spårningen. Var det inte färger stöggda så var det Spanien som var däckat där uppe vid. Det tar ju helst inte stöggna vad sagt hans. 8-25-23 mål av månader och det är halvår 3 minuter efter. Och en liggla stöva tjocken. Det är fantastiskt alltså. Nu är bara att göra något fattigt rätt så är det. Men vi ska vinna sig, vi har bulten och tar vi börja efter. Och till spårning vad vi gör om vi kanske ska tagga Paul ut och sätta tjejman sen. Så är det 100% fröjer. Men det är sånt jag snöjde att skapa det göra. Så jag vet inte hur stärd om att han, men jag är helt där. Det var öliga fläktar, George. Jag var med idag då, visst. Ja, men det är alltid oss nu, alltid oss nu. Vi bara, nu är mot Lian och det är väl så nervös. Nu är det alltså 3 mål framöver. Ja, det är akkurat det. Det är sådana större kanske att det är... Det är otroliga fläktar att bruka tjej mot sexspel i en sån här stövig här du framför. Ja. Det sats du inte ofta, det sats du ofta att du drattar för det. Men ja, detta blir spännande. Ja, men trumal, det ska gängas och en öjdigtla och Spanjolan ska spela något helt annat där George Lunch. Vi startar på att vinna trumal innan. Ja, ja, men vi ska nästan, vi skorar så en mål distan. Det kan gänga öl och kött att trumal är inte ena till. Men ja, hvis vi skorar ett mål att säga att det är att få brukt det som du har tog i bulten så tar ju nästan att sälja distan. Det tar ju. Ja, så är klockan 21 så att det kommer att ta 22 minuter och 20 sekunder i färden. Det är 2 minuter och 33 sekunder efter. Följer 8 vid Simon Malon, 8-25 mot Spania. Vinnar vi dessa nu, så har vi alltså chans att lägga klockan 8 i batchen där. Så har vi chans att lägga klockan 8 i batchen där i alla fall fram mot Spania. Det är nu 20 galjetter. Och så är Elias, spelar batten av vantgen. Släpper han köra till så är Elias färre batten efter. Han ser på laserjacknen, så har vi redan för fett. Så var han dömd till 4-4, kvart olika dömade 4. Ja, fallscreening säger det, okej, ja. Spanjolar röjna kommer tjocka någon och släppa där till det. Det har släppat där för så vidt att få oss att skåra sig med all där. Ja.
Oha, oha. Men tar tar du inte att ta mannen ut och det kanske vara i 20 galet alldeles. Ja, jag vet inte. Ja, det är riktigt. Det är last of our backlogger. Men nu ska vi bruka tuja baston. Och halta på han. Och så färdar vi tjocka nu. Och vi får mål. Fantastiska välspalt. Einar för att rätt. Och det är Håkon Vestad och Tajunsson. Läggar fram om till 1926 och så prövar det färdar vansinne. Så in på Anka i höger så jag släpper köra delta. Värjande fyra om alla tajna. Först ska välja spänna välja öre väl. Elias Eltröj dem ner. Och så är det nästa med Aura så färdar det vansinne. Pröva kom fyra. Och här är Palle. Har förfärdat balten först vid Atlo. Och Järvett och Öster. Och så är färdan akkurat. Balten trillade ut och tajna. Och hatta tryck vi är värre avgärande Bjärgjinsson i Atlantiston. Nummer 20. Bjärgjink nummer 20. Och avgärande, avgärande, avgärande. Det är Ivis Tishoj. Nu är det andra med något rätter. Och det är fyra, tre mål och åtta och andra mot rätter. Så missar vi Balte Borster. Otroligt avnöjda där. Och så skulle vi bara bjärka så får det brådskast. Så får det brådskast och... Ja. Och Håkon eller sina kippar gått och släpper... Elias eller sina kippar gått och släpper inte spela mer. Men börja nu. Lät honom tacka straffen visst. Armut säger han. Ja, Sajna säger hicka direkt där om Jokon. Men ja, vi måste börja hitta sådana natten nu. Ja, ta gira vid. Brottskast i Spania, färger 8, 9, 20, 6, 20. Och så skorra där, tar skorra vid av Öjman i undertälen nu. Det är sista minuten som vi kommer att spela nu. Till Öjman åter efter, två mål är det färger framöver. Och så får Spanjolar Öjman i hotet, lagat. Ja. Tack för utvisning för att stanna och tata mig kringen där vi skulle göra balten upp. Det tackar för utvisning för er. Ja, men tack skulle du ha för det. Tar ju bara helt fyttra lugga av spanjolarna. Ja, vi må tacka dem. Ja, det må tacka för det. Nu är det plötsligt andra spanska färger med Romare den sista minuten här. Tar skulle hålla två mål in. Och så är det vi som brinner. Men de andra hoppade tio körde. Och så är det lugga vid tvöda balterborsten med att ansätta lugga av. Så kommer vi gott för att det lyser med rollen med det här. Tog en gång kort. Ja, ett gång kort att locka firma. Och så har Vangelund. Och så en fräck scoring. Och så en otroliga fräck scoring. Och det är Arthur Håkon. Håkon West. Och Tajon som skorrar. 3-2-tjej. Tjotla färger. Det är halv minuter efter. Och så pratar då Paolo Bjargar. Oj. Ja. Stick den. Så är det här man kallar vi sista och alla upp, det kan vi säga. Det är 20 sekunder efter. Och så prövar vi att färra fram ut av vattlen. Och så spelar Balter fram till nummer 3 för Tjagonen. För Tjagonen, Viktor Nördingaini slär sista sejmen i Lugtjesen och Kjallspann i Jönland. Och det här färre att ända vi kvät. Därför ända vi 31 och 22 till färger här för Tjagonen. Färger vinner 31 och 22 i Spanien. Helt otroligt helt här stannar upp och gapar som butter, men sannolikt är det uppe på det. Ja, fullt väl och vilja är det uppe på det, det här må jag säga. Som händer är, ja, det här är när kappar. Vi har simpelthen vunnit mot Spanjolen. Det är ett av största handbollsavrige nägande i första handbollet. Ja, visst inte det största, det här åker vi. Jag vinner mot den chansen i Spanien, det skulle inte jumpa med det största här. Så kan han spara det. Marco vann och färger. Vi tog ju mål mot Norra. Så färger har alltid tappat mot Norra. Whatsoever. Alltid. Så vänder man tog ju mål mot Norra. 22-22. Och spanjolarna är och avvärjer. Tar kom in och tar ordentliga vita kvaderar. Tar spela mot er i Russians här. Och tar så ju utlova att checka allt. Men så missar de tämmer allt i allt. Tog jag till en med och ständer målen och blockerar. Ja, simpelthen. Alltså Bjarke är på alla. Jag har aldrig sett så här förr. Alltså, han simpelthen stankte. Ja, och ja, vi är tom i åren. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag må bara tacka hatt nu. Och jag har djupa stora viring för just när månaderna är. Det må jag säga. Men alltså, vi vinner inte vid ena mål i ett av två mål också. Vi vinner vid fyra mål. Det är ibland 30 minuter. 31, 22, det är samförallt. Det må man säga. Och till ändans, så visar vi dagsen att vi är kallt i Järjön Stövn. Om att jag tar inte hatt nu för Strönsson. Visst kan jag lägga kämper. Ja, vi tar Julian Johansson här.